därmed så ska vi snabbt konstatera här att vinnaren av årets Melodifestival, det är melodi nummer 10 som heter Som en dröm, förstärkt med signaturen Bolind. Om ett paradis i min dröm, och genom tårars dis har jag sökt få ett svar. Som en dröm genom nattens ljus kände jag, som utav vingars sus, din mjuka hand emot min kind. Du och jag, vi sökte samma star, så trevande utan att veta var. Din hand, så blir vår dröm till nu. Räck mig din hand. Som en dröm är mitt liv med dig. I min dröm, där är du allt för mig och mina drömmar svar. Som en dröm om en evighet har jag nu funnit min verklighet. Ja, du är drömmens svar till mig. Ge mig din hand, så blir vår dröm till nu. Räck mig din hand.